Magnus Dandanell, vd och grundare av Mackmyra Whisky, som väljer att notera på First North på Nasdaq OMX Stockholm idag. Under en period av marknadsturbulens. Varför just nu? Därför att vi följer vår långa plan på ett bra sätt. Vi har ökat från 1999 när vi gjorde vår första aktieemission med 700 deltagare till att vi är 6000 delägare nu. Och vi behöver en organiserad handel. Ni utmanar ju skottarna på en världsmarknad som är väldigt traditionell. Varför ska just ni lyckas? Det är för att vi är ett bra exempel på den nya världens whisky och att det är en trend i världen, på både västvärlden och i nya länder som Kina och Indien och Brasilien. Och våra produkter är unika, nya och intressanta. Era produkter tar ju flera år att utveckla med långa lagringsprocesser. Hur ska ni finansiera de här långa processerna? Vi har sedan några veckor tillbaka har vi lyckats göra en finansieringsrunda som finansierar de närmaste 3 årens expansion. Det var både en ny emission och banklån. Tillsammans tar det den hela 3 års expansionen. Okej. Ni är mycket aktiva på sociala medier som Facebook och bloggar och så. Hur viktigt tycker du det är att vara så närvarande både i termer av marknadskommunikation och investerarkommunikation? Ja, för oss så är det en livsstil. Vi började redan 99 när vi startade företaget att kommunicera med våra kunder och ägare med nätbaserad kommunikation. Och det har växt till latin och nu har vi en Facebook-sida med över 100 000 fans. Så vi jobbar med det dagligen som den naturliga vägen att kommunicera. Okej, tack så mycket.